Men då kom de till oss med sin vd och en informationsansvarig och ägnade ungefär 35 minuter åt att ge oss information om varför det inte var en bra idé att satsa 5% på investeringen i förnybar. Vi hade hört precis allt det redan förut. Och när jag hade pratat i 35 minuter så sa jag dem att jag tror att vi kanske åtminstone skulle överväga tanken att det kan vara så att vi redan vet det här, men att vi bara inte håller med. Och då blev jag fullständigt ställd och visste inte vad man skulle säga överhuvudtaget. För de hade kommit dit och trodde att det bara handlade om att om de gav oss information så skulle vi inte få sig. Och sen gick de därifrån. Och sen var det mötet slut. Och vi hade inte ändrat på sig på inte dem heller. Det var inte kanske världens mest effektiva sätt att bedriva. De var ju så svåra. Ja, panelen här ska ge sin syn på det här med lobbying. Och i panelen så har vi här Mattias Goldman som är vd för tankesmedjan Fores och också blivit utsedd en gång till årets lobbyist. Det är en schysst titel. Så har vi Max Andersson som är EU-parlamentariker och representerar Miljöpartiet i EU-parlamentet. Och som engagerat sig väldigt mycket just i frågan med lobbyisterna i EU och hur de påverkar. Vi har Nils Selling som är forskare i Institutet för framtidsstudier. Han har studerat en hel del om lobbyister i USA och lite grann i EU också. Och så har vi Andrea Söderblom-Tai som är styrelseledamot och före detta ordförande i Jordens Vänner. Som ju är en av de organisationer som vara med och påverka klimatpolitiken i, kan man säga, motsatt riktning mot vad de flesta storföretag önskar. Så det ska bli väldigt intressant att höra hur ni ser på det här med lobbyister. Jag tänkte börja med dig, Nils, att du berättar lite grann om vad det är man menar när man pratar om lobbyism och lite grann också om hur den ser ut. Vad är det de gör egentligen? Det var lite tråkigt att börja med definitionen av lobbyist, vad lobbying egentligen innebär. När jag var student i Uppsala för några år sedan så kom PR-byrå, en väldigt välkänd PR-byrå, på besök en dag. De var ute efter att rekrytera. Så hade de en presentation och så började de själva presentationen visa en slide, en PowerPoint-bild på en person som är ganska välkänd i Almedalen. Han går runt med en skylt där det bara står Afrika frågetecken. Och det han vill göra är att liksom få fråga om Afrika högre upp på dagordningen. Och de här lobbyisterna från den här PR-byrån, de sa det här är jättebra lobbying. Jättebra lobbying. Grejen är bara att den här mannen, han är bara en vanlig medborgare. Han åker dit, han representerar inget företag eller inget intresse. Så han är inte lobbyist. Det de var ute efter såklart var att liksom jämställa det de gör med det vi gör som medborgare när vi röstar och skriver på upprop och sådär. Men det där är alltså inte lobbying. Så den första distinktionen man måste göra är att det är organisationer och representanter för organisationer som lobbar. Inte vi som vanliga medborgare. Den andra distinktionen är att när politiken kommer att knacka på organisationens dörr för att be om eller fråga om råd eller få information, då är det inte lobbying. Utan det är när organisationen knackar på politikens dörr som det blir lobbying. Den här distinktionen kan tes trivial kanske, men det är ganska viktigt från ett svenskt perspektiv i alla fall. Många som säger att vi har alltid haft lobbying i Sverige. Det stämmer inte, vi har alltid haft påverkan från organisationer, men de har oftast varit en del av det ska säga, institutionella ramverket. Det vill säga de har suttit i expertgrupper, de har svarat på remisser, de har suttit i olika statliga styrelser. Det som har hänt i Sverige är att det oftast är nu företagen eller organisationer som tar initiativet till lobbying, till politisk påverkan. Det är just det som är lobbying. Så två grejer. Dels, det måste vara en organisation och initiativet måste komma från organisationen. Jag blev ombedd att föra fram de kanske vanligaste argumenten för varför lobbying är bra eller dåligt. Man kan säga att det finns ett stort argument emot och ett stort argument för. Argumentet emot det är oftast att det är väldigt resurskrävande och ägna sig åt lobbying. Så att det riskerar att föra politisk makt från de resurssvaga till de resursstarka. Och argumentet för, som folk brukar peka på när de säger men lobbying behövs, det är att politiker inte ska vara i några slags elfenbenstorn. Det är viktigt att folk kan komma till dem, knacka på deras dörr.
när det är någonting som kanske något beslut som håller på att gå i den här organisationens vinkel, galen liksom, ett galet håll, eller om de måste uppmärksamma politiken på någonting. Så att det är väl den generella ingången jag tycker när man diskuterar lobbying, de här två, den fördelen och den nackdelen. Mm. Tack så jättemycket. Vi återkommer till fler detaljerade frågor om en liten stund. Max, dina erfarenheter av lobbying i EU-parlamentet på ett lite mer generellt plan, skulle du kunna berätta om dem? Okej, lite kort då. När jag satt i riksdagen, då kunde jag svara i min egen telefon. Det behövde jag göra för jag hade ingen sekreterare som gjorde det. Men det gick ändå att göra, för de som ringde, de var människor som hade någonting ägande till mig. Nu i EU-parlamentet så rör jag aldrig min telefon. Därför att det är så oerhört mycket lobbyister som ringer och bjuder in till seminarier och undrar om man har fått inbjudanden till drinkminglet eller till soirén eller till middagen eller föreläsningen etc. etc. Vi räknade en vecka hur många kontakter jag får, och det var 150 kontakter inklusive telefonsamtal och e-post. Och jag är ändå inte någon som är hårdast utsatt här, för jag sitter i det konstitutionella utskottet där det är lågt lobbyingtryck, och i det resten av utskottet där vi sysslar med en del lagar. Det är enormt lobbyingtryck. 30 000 lobbyister enligt vissa uppskattningar finns i Bryssel och jobbar med att påverka politikerna. De flesta av dessa, den överväldigande majoriteten, jobbar för storföretag och stora branschorganisationer. Och det handlar om att man vill påverka politikerna att se saken på uppdragsgivarnas sätt genom information, genom att hjälpa vänligt inställda politiker med att skriva deras pressmeddelanden, debattartiklar, tal etc. etc. Hjälpa till att organisera seminarier så att man får den egna synen på saker och ting ut. Och väldigt många av de yrkanden som skrivs i EU-parlamentet skrivs ursprungligen på lobbyingkontor, och sen säljer man in yrkandena till politiker. En uppskattning som jag inte vet, ta den med en nypa salt, den säger 80%. Så hög är den inte på mitt kontor, men jag skulle inte förvåna mig om det stämmer. 80% av ändringsförslag som har sitt ursprung på lobbyisternas kontor? Jajamensan. Det är en ganska hög andel. Ja, men ta den med en nypa salt, för det är ju lite svårt att räkna det där på ett vetenskapligt sätt. Det är i alla fall väldigt vanligt att lobbyisterna kommer med förslag. Och det här snedvrider besluten i riktning mot de som har pengar att tjäna på att det blir på ett visst sätt. Det vill säga storföretag. Kemikalieindustrin har en enorm lobbyingapparat. Gasindustrin, fossilindustrin har enorma lobbyingapparater. Och det här påverkar naturligtvis besluten. Jag kan fortsätta prata jättelänge till, men Maria har sagt att jag skulle hålla mig kort, så jag stannar här. Ja, du kommer upp på tillfälle här under seminariet och föra fram fler synpunkter. Andrea, det är ju, man brukar ju säga att framtiden har svagare lobbyister än de stora befintliga ekonomiska intressena. Hur är din syn på den här lobbyingen som pågår och era möjligheter att hävda er i det här landskapet? Nej, vi tycker också att det är ett enormt hot med lobbyismen. Ett stort problem, för man ska ju inte glömma bort att de, ja, precis som Max har varit inne på, det är ju de här stora företagen som har resurser för att framförallt kunna påverka politiker i större utsträckning än vad vi som en liten miljöorganisation har. Och företagens främsta syfte är ju att tjäna pengar och inte att beakta allmänintresset. Vår organisation bygger ju till största delen på ideella krafter, så vi har ju inte alls samma förutsättningar att vara experter på frågor, att läsa in oss på frågor i samma utsträckning, att läsa in oss på lagstiftning och förbereda lagförslag och så som de här stora företagen har. Så det blir ju en väldigt stor ojämlikhet, absolut. Har ni lobbyister som jobbar i EU för Jonas Vänner? Inte för svenska Jordens Vänner, men vi är med i ett europeiskt nätverk som heter Friends of the Earth Europe. Jag ska inte säga att jag i detalj har koll på exakt vilka anställda de har, men i någon mån så skulle man kanske kunna säga att vissa av dem på sätt och vis jobbar som lobbyister, för de har ju sakkunniga inom olika områden och de träffar säkert politiker.
vid olika tillfällen. Men däremot så återigen så är det ju så att de är ju inte så resursstarka som de här företagsgrupperna är. Det kan man nog utgå ifrån att det förhåller sig på det viset. Mattias Goldman, du har ju blivit utsedd till årets lobbyist. Vems intressen företräder du? Då, jag var på en PR-byrå som hette Vestander, och vi brukade kalla oss för Sveriges enda etiska PR-byrå och hoppades att någon skulle säga emot, och sen är vi minsann också etiska, men det hände aldrig. Och det ligger ju väldigt mycket i det som sägs här, att det är alltid de etablerade intressena som har pengarna. Och vi försökte motverka det genom att ha halvtaxa för ideella organisationer och ganska mycket gratisarbete dessutom. Så vi jobbade mycket åt Läkare utan gränser, vi jobbade åt, i och för sig aldrig åt Jordens vänner, men väl åt Afrika-grupperna. Vi jobbade åt nästan alla handikappförbund, vi jobbade åt Naturskyddsföreningen och andra. I just den här kampanjen när vi då vann Årets lobbyist så jobbade vi åt Svenskt Näringsliv med den politik Miljöpartiet redan hade formulerat för arbetskraftsinvandring mot sossarna, som ju med LO i spetsen inte ville ha fler invandrare på arbetsmarknaden. Och det var det som sen blev svensk lag, vilket sossarna hade väldigt svårt att ta till sig, men till slut var de tvungna för att införa det. Jag tror att det finns en rad, om man ska systematisera problemen som vi hör här, så finns det en rad problem som vi försökte hantera på den tid jag var lobbyist. Nu är jag på tankesmedja. Försöker också påverka politiken, men vi har inga uppdragsgivare, vi tar aldrig betalt per timme och så vidare. Så det är en stor skillnad ändå mellan tankesmedja och en lobbyist. Men på den tiden jag var lobbyist så försökte vi dels berätta tydligt vilka vi hade som uppdragsgivare. Och så frågade vi våra kollegor eller konkurrenter i branschen, och vilka jobbar ni åt dem? Och så fick man aldrig något svar. Därför att det är inte offentligt och publikt, och nästan ingen av lobbyfirmorna berättar vilka de jobbar åt. Max, du hade en uppskattning på hur många lobbyister det finns i EU. Det finns ju inte ens en vettig uppskattning i Sverige, därför att det finns ingen ordentlig registrering, så man vet inte var de är någonstans. Och när de ringer till dig så är de inte heller bundna att berätta på vems uppdrag de agerar. Jag tycker här finns någon slags lägsta anständighetsgrad man skulle behöva uppfylla för att man skulle liksom med varm hand kunna välkomna de fördelar som du har rätt i. Att det finns med lobbyism. När vi jobbade åt Handikappförbundet till exempel så hade vi, Henrik Vestander kom från Svenska Freds- och Skiljungsföreningen, jag hade varit på Miljöpartiet innan, så vi hade någorlunda pejl på hur politiken fungerar på ett sätt som gagnade handikappfrågorna, gagnade Naturskyddsföreningen, gagnade Afrikagruppen och alla de andra. Att man kunde hjälpa dem bättre förstå hur systemet fungerar, när man ska påverka, vem man ska prata med, inte bjuda in till cocktailmingel, det finns effektivare sätt, inte läxa upp i en halvtimme partiet om hur dåliga de är eller hur lite de kan, det finns bättre vägar. Så att rätt utformat så kan den ideella sektorn ha stor nytta av att hantera det. Vi gjorde också den som jag rekommenderar alla att läsa, PR-handboken, som var en handbok helt gratis nedladdningsbar med hur man påverkar politiken, med syftet att färre ska behöva använda lobbyister och fler ska kunna använda sig av systemet. Det där sa också konkurrenterna ifrån, att så där får ni inte göra, ni avslöjar våra affärshemligheter. Men syftet är ju att minska distinktionen, minska skillnaden mellan den välbetalda lobbyisten, organisationen som kan finansiera lobbying för miljoner, och den lilla intresseorganisationen som förmodligen har större sannolikhet att stå för morgondagens intressen än vad det redan etablerade gör. Det är klart att de måste försvara sina marknadsandelar. Med det sagt så tror jag att det är vettigt om diskussionen idag handlar om vad gör vi åt dessa lobbyister. För eller mot lobbyism, ganska lite intressant. De finns där, du har redan berättat, 150 samtal bara till dig i veckan. Hur hanterar vi dem på bästa sätt? Hur begränsar vi deras inflytande när det är dåligt? Och hur optimerar vi så att mindre organisationer kan utnyttja att de faktiskt finns där och den kunskap de i bästa fall kan förmedla? Tack så mycket. Nils, nu har vi ju hört lite beskrivningar av lobbyismen här och hur den ser ut. Stämmer den överens med din bild som forskare av hur lobbyisterna jobbar och vems intressen det är som får mest företräde? Alltså, jag har intervjuat en del svenska lobbyister. När man frågar dem vad det är de gör konkret så är det oftast att de säger att ja, men näringslivet, de har inte koll på politik, så det vi gör det är att vi utbildar näringslivet i hur politiken fungerar. För att en vd har knappt koll på liksom vad majoriteten i svensk riksdag är. Sen säger de att jag ringer aldrig någon. Ringer jag någon så är det för att höra var någonstans i processen en fråga befinner sig, så att jag kan ge rätt information. Man poängterar mycket att det bara är information. Och det stämmer till en viss del. Lobbying är extremt informationstyngt i och med att till syvende och sist så måste man komma ändå med vettig information som politikerna kan liksom ha
nytta av, annars så fyller ingen större funktion för politiken att ens träffa de här intressena. Men det är klart att det i vissa fall kan vara, ska man säga, det kan vara en lobbying som kanske motsvarar våra fördomar om hur det kan vara. Det kan vara lite dolda möten här och sådär. Det där är ju svårt att kartlägga som forskare. Men det finns ett, de gör väldigt mycket saker. Men man har kollat i alla fall på de amerikanska lobbyisterna och frågar dem vad de gör. Så handlar 80% av det de gör, det behöver inte stämma, det är liksom det de själva säger. Men 80% handlar om att bara se vad är det för frågor som befinner sig i liksom på agendan just nu. Och skanna av det politiska området så att inget, vad ska man säga, det finns ingen överraskning för företaget där. Någon obehaglig överraskning. Har du tittat på regleringar? Hur ser regleringarna kring lobbyism ut i USA? USA är jättebra, är bra, men det är mycket bättre i USA än många andra ställen. För där är det sån transparens, att där måste organisationer, varje gång de har lobbat i en fråga så ska det registreras. Och man ska uppge vilka de här lobbyisterna är. Går vi ner på skalan, inte så bra men inte jättedåligt, då har vi EU, de har ett lobbyregister som är helt uppåt väggarna dåligt. Men man kan ändå få fram en del information. Nu kan man också få fram information om personer som har träffat folk i kommissionen. De mötena ska registreras. Så att där finns en del. Sverige är ju ovanligt dåligt. Det finns inte så mycket information. Vi har ju via vår forskning försökt i alla fall få något grepp om hur många är de här. Man kan väl säga att det finns någonstans 300 så kallade PR-konsulter. Det är alltså lobbyister som jobbar, som tar olika uppdrag. De är inte anställda av ett företag, en organisation, utan de går runt kan man säga. De är ungefär 300. Sen en helt, den enda uppskattningen som jag har sett, den säger uppemot 1000. Men jag vet inte hur de har kommit fram till det. Men i Sverige har vi, det går knappt att se någonting. Vi har också, i Sverige så, i många andra länder så har man ju också övergångsregler. Om man har jobbat i politiken och sen går till ett företag eller vilken organisation som helst, så ska det finnas vissa bestämmelser som gör att man kan inte göra det liksom hur som helst. I Sverige så har vi än så länge inte haft någon form av reglering. Nu är det på väg in, verkar det som. Men Sverige har ju en tradition av att kanske vara lite blåögda, tror jag, i det här fallet när det kommer till lobbying. Det är verkligen ett fenomen som har växt jättemycket. Och ibland ser man artikel i Aftonbladet och sådär, men på det stora hela så är det någonting som jag tror vi diskuterar inte så mycket. Och ärligt talat, när jag pratar om min forskning så USA är folk jätteintresserade. När jag pratar om min forskning på fester här så gäspar folk väldigt snabbt ofta. Och, så att det säger någonting om hur intressant folk tycker det är om just lobbying i Sverige, tror jag. Så USA har man ganska strikta regler. EU har så smått börjat reglera lite grann, men... Det är ju inte, förlåt, jag bara, det är inte regler, det är ju mer transparens som det är. Alltså det är inte så, det reglerar inte hur man ska lobba eller sådär, utan det är bara vilken information som man måste. Så de regler som finns handlar om att man som medborgare ska kunna få reda på vilka lobbyister som har påverkat ens politiker och hur mycket, i bästa fall hur mycket pengar de har lagt på att påverka dessa politiker, ja. Och vems intressen de företräder. Det är det som regleringen handlar om. Man ser nästan aldrig vilken politiker som har träffat vilken person då. Man ser bara att det har skett en, och där är de systemen som har mest information tillgängligt. Då är det, du ser att de har lobbat, du kan i bästa fall se vem personen är som har lobbat, och du kan se hur mycket pengar det är. Så jag kan inte få reda på exakt vilka som har lobbat på Max Andersson? Nej. Lobbykäll. Men det kanske jag kan berätta. Och EU:s register är frivilligt, har jag förstått. Så det är ett krav för att lobba att man måste registrera sig i det där registret. Utan det kan man göra om man har lust och tycker att det är roligt att tala om för folk. Ja, och sen kan man väl i och för sig säga att det finns någon slags... de som inte registrerar, tanken är att de ska på något sätt... Vad säger man? Det ska se dåligt ut för dem om de inte registrerar sig. Men om man tittar på bara uppgifterna så är det helt uppåt väggarna. Vissa företag säger att de har 50 000 lobbyister, men då har de ju angett antal anställda. Så att då märker man hur mycket folk lägger ner på det här registret när de försöker liksom fylla i alla uppgifter. Ja, ja. Okay. Max, du får gärna kommentera det här med hur det ser ut i EU när det gäller registreringen av lobbyister. För jag vet att du har tittat ganska mycket på det just.
vilka är det som registrerar sig och vad kan det vara för några som inte gör det? Till att börja med så vill man se vilka lobbyister som jag och mitt kansli träffar, så har vi en hemsida som heter LobbyCal, lobbykalendariet, där de ledamöter i den gröna gruppen som vill lägga ner på att, tid på att berätta vilka lobbyister man träffar skriver upp detta. Och det är ju då helt frivilligt även inom gröna gruppen, men mitt kontor följer den här principen, så där har vi transparens. Och så vill jag bara säga en sak till om USA. Ja, USA har haft problem med lobbyism ända sedan 1800-talet, så de har striktare lagstiftning på många områden. Men de har också ett system med finansiering av valkampanjer genom att politikerna måste tigga pengar av medborgare och framförallt företag. Och där har man ett system att lobbyisterna ser till att slussa kampanjbidrag till politikerna som måste ägna enligt vissa uppskattningar mellan en tredjedel och två tredjedel av sin arbetstid åt att tigga pengar till sina kampanjbidrag. Och det här växer ihop med lobbyismen och innebär att systemet i USA är inte så bra. Jag skulle säga att vårt system i EU som vi håller på att skärpa är bättre. Vi har ett frivilligt lobbyregister. De lobbyister som vill träffa höga EU-kommissionärer, de måste vara med i det här registret. De som vill träffa ansvariga inom parlamentet bör också vara med i registret, för de flesta parlamentariker vägrar träffa dessa lobbyister som inte är registrerade. Så vi börjar närma oss någon form av semi-obligatoriskt register. Men som Nils sa, det här registret är ju inte alls särskilt finmaskigt. Vi behöver transparens om vem som träffar vem, när man har olika möten, vem som finansierar, vem man lobbar för. Och det kan utvecklas väldigt mycket. En sak har vi dock fått igenom nu. Och det är att sedan den 17 januari förra året så är det nu helt och hållet förbjudet för EU-parlamentariker att ta emot pengar från lobbyfirmor. Det fanns kryphål som gjorde att man kunde vara konsult åt en lobbyfirma och berätta för lobbyfirman hur den skulle lobba på vilken kollega. Och nu är det förbjudet. Och det tycker jag är hög på tiden att det faktiskt är. Det var en sak jag fick igenom när vi tajtade till regelverket före vändan. Mm. Mattias? Jag tycker det är spännande hur du inledde, Maria, med din historia om Vattenfall, som jag antar inte ingår i era definitioner av lobbyister. Det är ju då ett statligt bolag som på något sätt kan hävda att de agerar utifrån ett samhällsintresse. Och där jag kanske inte ser att distinktionen mellan de onda lobbyisterna som jag tror att du tänker och det statliga bolaget är så knivskarp, utan de borde rimligen också omfattas. Alltså, det gör de. Alltså, de omfattas av begreppet lobbyister. Det gör egentligen kanske ni på Fores också, i alla fall i den statistik som jag har tittat på. Det finns även tankesmedier med i... Ja, men vad härligt. Däremot så tror jag inte det är så på registreringsnivå, eller hur? Alltså, i Sverige har vi... Nej, på EU. Nej, men EU-nivå ska Vattenfall, tar du som ett exempel nu. Mm. Ja, de ska registreras. Är det en organisation? För att när vi... Från, alltså det är ägt av staten, men det är inte, det är en separat organisation. Och det finns väl även miljöorganisationer som är registrerade. Precis. I registret? Så är det. Ja, ja, alltså alla organisationer, ja, är, om de försöker påverka politiken så är de lobbyister. Så alla lobbyister är företräden inte nödvändigtvis ekonomiskt? Nej, just det. Så, nu måste du ha mikrofonen lite närmare. Men jag ringer mig, det var en fråga bara. Ja. Ja, det är bra. Var det bara det du ville fråga? Det var det jag ville. Okej, bra. Men då har vi tittat lite grann på den här frågan om man kan registrera lobbyisterna så att man skulle ha en bättre transparens och man skulle kunna få reda på vem som har lagt hur mycket pengar på att lobba. Och det här är ju intressant på, utifrån ett generellt perspektiv. Men jag tänker att vi också ska prata lite grann om just klimatfrågan och hur lobbyisterna påverkar just klimatfrågan. Och då börjar jag med dig, Andrea. Ni jobbar ju väldigt mycket med att försöka påverka klimatpolitiken och följer väldigt noga vad som händer på det området naturligtvis. Vad är din bild av hur klimatpolitiken förs framåt i EU idag och vilka det är som påverkar den i störst utsträckning? Min bild är väl att det är de här stora företagen som framförallt påverkar politiken, tyvärr. Jag har inte själv deltagit i FNs klimatförhandlingar, men som jag förstår det så är det en väldigt stor diskussion som pågår där nu om det här med intressekonflikter och då framförallt att de stora fossilbolagen har en väldigt stor närvaro på klimatförhandlingarna. Och EU är ju då också emot att
att reglera intressekonflikter i det här sammanhanget. Och då kan man ju fråga sig, varför har EU intagit den positionen? Och man kan ju ha väldigt starka misstankar om att det är de här stora företagen som själva ligger bakom det då. Och det har väl också poängterats att de finansierar delar av aktiviteterna under klimattoppmötena till exempel med sina pengar. Och då kan man ju misstänka att det kan ha en viss påverkan på innehållet också kanske. Men en annan fråga. När du var ordförande i Jordens Vänner, hände det att politiker tog kontakt med dig för att ta reda på hur ni såg på förslag som var uppe på bordet? Jag kan faktiskt inte minnas att det hände någon gång, möjligtvis i något enstaka fall. Mm. För det är en annan intressant fråga, vilken skyldighet har man själv som politiker att faktiskt ta kontakt med de som kanske inte är de här starka ekonomiska intressena som kommer av sig själva? Däremot så, om jag får tillägga någonting, så vi har ju varit, Jordens Vänner har ju varit väldigt engagerade i de här frågan kring handelsavtal, som till exempel TTIP med mellan EU och USA och CETA mellan EU och Kanada. Och då så har jag träffat myndigheten Kommerskollegium i olika sammanhang, som är en myndighet som har till uppgift att främja frihandel. Och de har uttryckt ett intresse av att ta del av våra synpunkter, måste jag säga. Så det är ju positivt. Men det som jag har märkt i kontakten med dem är att de verkar vara... Mitt intryck är att de är väldigt ovana att ha kontakt med ideella organisationer. Och jag tror att de framförallt kontaktade oss för att de uppfattade organisationer som våran som ett hot mot deras linje i de här förhandlingarna. För att Kommerskollegium har ju varit en av de aktörerna som har förespråkat de här avtalen. Och de har nu uppfattat att det finns mycket protester från civilsamhället och det är någonting de måste liksom försöka tala oss till rätta lite grann och förklara vad de här avtalen egentligen handlar om. Vilket vi då ju inte höll med om, för vi har ju redan hört de här argumenten förut. Men de närmade sig i alla fall oss och ville bjuda in oss till olika sammanhang och ha diskussioner, vilket vi såklart välkomnar. Men tyvärr så kunde man ju se att de hade ju en ganska låg förståelse av vilka villkor vi har när vi verkar inom civilsamhället och ja, hur, på vilket sätt vi kan delta i de här samtalen och så. Så jag fick ju känslan av att de hade kanske tidigare framförallt pratat med olika typer av företagsorganisationer. Mm. Ja, det tror jag också. Det låter som ändå som ett bra initiativ från deras sida att kontakta er. Många som jobbar med klimatfrågor, inte minst forskare, är ju också övertygade om att om man bara ger information så kommer allting att bli bra. Vad säger du om det, Max? Räcker det med att vi får reda på hur illa ställt det är med klimatet för att man ska ta rätt beslut från det politiska hållet? Absolut inte. Vi har informationen om att världen är på väg att gå åt helvete. Men väldigt många människor tar inte till sig den informationen. Det är oerhört lätt för människor att tänka, ja, men det där är säkert osäkert, det berör inte mig just nu, det där händer någon gång i framtiden, det kommer att lösa sig. Information som strider mot det man vill tänka är otroligt enkelt för människor att helt enkelt inte ta till sig. Och det är egentligen en annan diskussion, men det är en stor utmaning för oss i klimatarbetet. Skulle du kunna ge ett exempel på när företag har lobbat och som du kan urskönja att de har haft en inverkan på klimatpolitiska beslut i EU under senaste åren? Ett stort exempel är när cementindustrin lyckades lobba på EU-parlamentet för att när man utformar systemet med handel med utsläppsrätter så är det vissa varugrupper som inte sätts under något strikt omvandlingstryck. Exempelvis stålindustrin får en massa gratis utsläppsrätter för man är rädd för att men sätter vi hårt tryck på stålindustrin så kommer europeisk stålindustri bli utkonkurrerad av kinesisk stålindustri. Och trots att det inte finns något internationellt konkurrenstryck på cement så lyckades cementindustrin få EU-parlamentet att säga att precis liknande regler ska gälla även för cement så att inte de ska bli utsatta för omvandlingstryck. Lyckligtvis. De slapp betala för sina utsläppsrätter helt enkelt. De lyckades övertyga EU-parlamentet om att de skulle slippa betala. Mm. Lyckligtvis så fanns det vaket folk i EUs ministerråd, bland annat Isabella Lövin, som såg till att de lyckades lura EU-parlamentet, men oss ska de inte lura. Så det lyckades inte hela vägen fram. Men det var en enorm lobbyingkampanj från cementindustrin och de var väldigt framgångsrika.
Mattias, har du något exempel på när man har lyckats driva på i en positiv riktning när det gäller regleringar för de minska utsläppen? Ja, dels så om man tar top of mind så är det glödlampeförbudet där Philips till exempel var starkt pådrivande, därför att så länge det var bara att vi skulle köpa de där lamporna så fick vi aldrig igång marknaden. Utan det var underbart att se att ett aktivt näringsliv kan ibland faktiskt omfamna ett förbud på ett sätt som jag tror att jag från miljörörelsehåll inte fullt ut hade förstått förrän de klargjorde att med förbudet får vi bort de billiga dåliga och skapa marknad för vår, i och för sig lite dyrare men mycket klimatbättre produkt. Sen så har jag ju varit på många av de här klimatmötena och har konsekvent försökt dra dit näringslivet. Därför att vi har märkt att det är svårt att få näringslivet till klimatmötena. Det går väldigt sakta, det tar alltid 2 veckor och nu är vi på COP23, snart COP24. 24 gånger man möts under 2 veckor, dessutom mellansessionerna som pågår 2 veckor till just nu i Bonn. Kort sagt så tycker näringslivet att det där är för segt, berätta för mig sen. Men vi vet att när vi har släppat dit näringslivet, och då är det inte de sämsta vi släppar dit, utan de som redan är ganska bra och som behöver bli bättre. Så får man en slags klimatförhandlings... Liksom den entusiasmen smittar av sig, sense of urgency smittar av sig. Man skapar ett näringslivstryck, och det trycket är skillnaden mellan hur uselt det gick i Köpenhamn, där näringslivet var emot, och hur bra det gick i Paris, och framförallt hur bra det gick ett år efter Paris, i Marrakesh den 7 november 2016, när vi vaknade upp till att det inte var Hillary utan det var Donald Trump som hade vunnit valet. Då skakade hela klimatförhandlingarna. I Marrakesh var alla jätteoroliga att det spelar ingen roll att man ratificerat Parisavtalet snabbast i FNs historia, utan allt skulle falla, var med i bilden. Och då kom det ett brev från först 300 företags-VD:ar, som vi nu har sagt att alla de är lobbyister, och ganska snabbt över 1000 företags-VD:ar som sa: håll fast vid Parisavtalet, äntligen har vi något som gör att vi långsiktigt vet vad som gäller. Näringslivet kan vara med på ganska mycket. Det man minst gillar är osäkerhet. Parisavtalet gav äntligen en säkerhet. Sen stämmer det. Det Max säger, att det finns också ett mycket aktivt näringsliv på andra sidan. Och ett näringsliv som nu akut ser sin affärsidé hotad. Om man har kol och olja som affärsidé som hotad, så är det klart att man kommer att göra vad man kan för att påverka dig, mig och många andra. Och där ser jag en betydande svårighet i att begränsa deras access. Därför att skillnaden mellan den saudiarabiska regeringen och den saudiarabiska oljan är noll och ingen. Så företräder du oljebolaget eller företräder du regeringen? Nej, oljebolaget är 100% statligt. De ska sälja 5% så småningom. Hur man gör den distinktionen tror inte jag är lätt. Nu bytte ju Statoil namn här om veckan, men det var ju ärligt att de hette Statoil. Så man förstår att det där är staten. Och nu sålde ju Miljöpartiet av Vattenfalls värsta tillgångar, men det var också ett statligt bolag med starka kopplingar till fossilindustrin. Så hur man säkerställer att en regering inte tänker på de fossila etablerade intressena, det lyckas man inte med bara för att man säger att ni får inte komma hit, oljebolag, utan man måste längre in på djupet av förhandlingsdelegationerna för att klara det. Ur demokratisk synvinkel är det ju ganska svårt att begränsa vilka åsikter en regering företräder. Jag tänker det. Skönja en liten åsiktsskillnad här om det här med företag och deras inflytande över klimattoppmötena och deras närvaro där och hur mycket de får trycka på. Vi kanske kan provocera fram några fler åsiktsskillnader genom att låta publiken ställa frågor eller kommentera det som har sagts så här långt i panelen. Har vi en mikrofon för det tillgänglig, eller ska vi bara hoppas att man kan skrika tillräckligt? Ni ställer frågor eller kommenterar, jag sammanfattar så att det hörs i mikrofonerna. Ja, varsågod. Roland från Malmö. Jag har märkt till när Lena Ek blev miljöminister i Sverige, så var hon fortfarande viceordförande för European Energy Forum, som är alltså fossil- och atomenergins lobbyorgan. Hon var inte medveten att hon fortfarande stod där, men det var hon. Det intressanta är att uppenbarligen hade hon varit det åren innan hon satt i EU. Vad kallar man en sån insider-lobbyist? Det kan man undra. Mm. Och dessutom var det ju väldigt märkligt att hon själv inte hade upptäckt att hon inte hade avsagt sig det där. Och antagligen var det väl en dusör som det handlade om, att man fick den där titeln. Men som sagt, det här är ju någon mellanting mellan lobbyist och parlamentariker. Hon var alltså ordförande där när hon satt i EU-parlamentet. Vice ordförande, okej. Och sen blev hon minister och då var hon fortfarande, hade hon fortfarande rollen kvar. Lena Ek talade om. Hon blev miljöminister. Tidigare EU-parlamentariker. Skulle det
fortfarande vara tillåtet enligt de här nya reglerna som du pratade om, Max, där man skulle reglera ju parlamentarikers möjligheter att agera på lobbyintressernas vägnar. Enligt regelverket så måste man ju vara väldigt öppen med vilka sidoinkomster man får. Kan vara ännu öppnare, men det skulle man behöva deklarera. Okay. Jag är osäker. Det beror lite grann på den exakta juridiska konstruktionen. Okej, okay. Jättebra tydligt svar. Men vi har, jag vill bara säga, vi har ju en rad svenska riksdagsledamöter som samtidigt är ordförande i olika intresseorganisationer. Lars Ohly, tills han befanns icke lämplig, var det för Handikappförbunden, som är en duktig lobbyorganisation, om en ideell sådan. Ja, det finns ett gäng helt enkelt. Och det, ja, så att, skillnaden tror jag, jag tror det viktigaste är transparens, inte att begränsa möjligheten att vara politiker och samtidigt ha uppdrag på det sättet. Man kan ju begränsa sidoinkomsterna också. Ja, på inkomstnivå, absolut. Sätta regler för att... alltså är man EU-parlamentariker så kan man inte behöva sidoinkomster från politiken. Ja, det är en bra begränsning. Längst ner. Om jag för mitt förening har förtroendet att jobba för den, har ni för tips för mig som blivande lobbyist? Hur blir man en bra lobbyist? Den frågan ställer vi till Mattias. Ja, du får tillträde. Ja. Jag får ju lov att mejla er, men får jag gå i korridoren? Men låt mig, eftersom jag inte jobbar där länge, så kan jag helt neutralt rekommendera Westanders PR-handbok på Westander.se. Där jag tror att Westander.se, PR-handboken, där jag tror att kapitlet om lobbying fortfarande är oändrat sedan jag en gång i tiden skrev det. Men ska jag bara säga det i en mening, mitt främsta tips för lobbyister, så är det att gå från klagomaskiner till löftesleverantörer. När man uppfyller politikens löften, säger att ni har ju lovat Europas lägsta arbetslöshet. Vi tror vi vet hur det kan gå till. Ni har lovat 70% minska klimatpåverkan på transportområdet till 2030. Vi har en rad förslag hur det ska gå till. Man hjälper politiken att uppfylla de löften som redan är avlagda. Då har man framgång som lobbyist. Mm, Max? Och ett jättebra tips till människor från miljörörelsen och överhuvudtaget alla ideella aktivister som lobbar. Tänk efter vem det är man pratar med och anpassa argumenten till vem det är man pratar med. Använder man samma argument när man lobbar på mig och Kristoffer Fjellner exempelvis, moderaten, då är man inte, då är man suboptimal i sin profilering. Det var lite det jag hade tänkt på 35 minuterna när Vattenfall lobbade på mig och Peter Eriksson. Så tänkte jag, de har inte gjort sin hemläxa när det gäller vilken ideologi vi står för. Andrea, har du några tips? Nej, jag tror inte. Har du tittat något på vad som är effektiv lobbying? Alltså, man pratar ju generellt sett om att lobbyister har tre resurser. Det ena är pengar. Det andra är information. Man kan berätta hur, ja, men så här funkar det. Och den tredje är röster. Det vill säga, man kan säga om du gör så här så kommer du garanterat att förlora röster, för då kommer vi sätta igång en kampanj och sådär. Det sista är det mest effektiva, tror jag de flesta skulle säga. Om man på något sätt kan påvisa att det skulle vara... politiken skulle få en liksom elektoral skada av ett beslut. I värsta fall bli bortröstad från parlamentet. Då är det den bästa resursen. Så påvisa det. Här har vi en fråga eller kommentar också. Det närmar sig en av mina hängar på det här området.
tolkar dig så som jag önskar att du menar, att de då, även de företag som då kanske skulle gärna se en skarpare klimatpolitik, deras synpunkt kommer inte fram därför att de låter sig representeras av en branschorganisation som alltid måste anpassa sig kanske till den mest konservativa kraften i den egna organisationen, för det blir någon slags minsta gemensamma nämnare. Så är lite min del också faktiskt att det ser ut så, och inte minst just inom svensk näringsliv, att det är väldigt sällan man ser att det faktiskt finns i Sverige företag som skulle tjäna på att man fick en skarpare klimatpolitik, och deras synpunkter kommer inte så mycket fram. Den frågan skickar vi vidare här till panelen. Nils? Ja, jag kan inte just exakt klimatfrågan i det här fallet, men generellt sett så är det inte så, utan det är tvärtom att branschorganisationerna globalt de försvagas mer och mer, och företagen dels ägnar sig åt sin egna lobbying men också i större utsträckning använder branschorganisationer för sina egna syften. Innan var det mer att branschorganisationen skulle på något sätt sammanföra de olika åsikterna och på något sätt komma fram till att det här tycker de flesta företagen generellt sett i den här sektorn. Så att det kan stämma kanske den här klimatfrågan. Å andra sidan, nu tittar vi på Sverige, USA, och det kommer tillbaka till den poängen som lyftes tidigare som jag tyckte var bra. Det är i USA så är det ju nästan, ja, bizarrt nog så är det ju företagen som kanske är de som är ute i debatten och tar ett, alltså enskilda företagen som är ute i debatten och förespråkar behovet av att liksom tuffa klimatregler och sådär. Men att branschorganisationerna skulle stärkas och företagen enskilda skulle liksom, vad ska man säga, gömma sig bakom dem, det stämmer faktiskt inte alls, utan det är tvärtom. Men som sagt, i vissa frågor kan det säkert stämma. Mattias? Jag delar huvudsakligen den bilden. Jag menar, vem bryr sig om vad svensk näringsliv och organisationen tycker i klimatfrågan? De får ärlig frågan, de gör sig själv helt irrelevanta. Man vänder sig till Haga-initiativet som ju nästan är en direkt reaktion på att svensk näringsliv i så liten grad som organisation representerar det svenska näringslivet. Jag kollade på senaste höstbudgeten, alltså den årliga budgeten från regeringen, och då på det 2030-sekretariatet vi driver på FOS så kollade jag att vi nämndes 17 gånger i statsbudgeten och Bill Sweden, branschorganet, nämndes 4 gånger. Samma sak där, när regeringen funderar på vem är relevant att vända sig till, då har branschorganen nästan systematiskt blivit de som är den minsta gemensamma nämnaren, de som ligger längst bak och därmed är helt irrelevanta när det gäller att fånga upp nya idéer för politiskt beslutsfattande. Är det din uppfattning också, Max? Alltså, i EU-parlamentet är det väldigt mycket olika organisationer som lobbar, och vi behöver lägga en massa tid på att reda på, jaha, den här organisationen, vilka är det egentligen? Framgår det av deras hemsida vad det här är? Aha, okej, men de här är finansierade av Deutsche Telekom. Okej, ja, men det var bra, då vet vi vem som står bakom. Men ibland så kan vi inte ta reda på vem det är som står bakom. Det bara är en organisation med typ innovation och framtid för företag i Europa eller någonting i den stilen. Där heter det på, men jag tror att ni hajar modellen. Jag kan osökt att tänka på Utan bilen stannar Sverige. Det får man i alla fall en idé om vad det är de vill. Alltså, vill de gå i rätt riktning eller vill de gå i fel riktning? De låter som de vill gå i fel riktning. Men det låter ganska mycket som de företräder någon slags allmänt landsbygdsintresse, men de företräder ju bil. Det är en intressant organisation. Kanske inte jobbar så mycket nu för tiden. Det är nog ingen organisation, va? Det är nog en slogan från Bilskiden, tror jag. Det är, tror jag, definitionsmässigt en organisation. Men de företräder i alla fall inte näringsintressen, anses det. Mm-hmm. För att de får nämligen ljuga i reklam och komma fram till en rättsprocess. Därför att de inte anses företräda näringslivsintressen eftersom de är en branschorganisation. Men det är möjligt att det är via Bil Sweden som är branschorganisationen. Andrea, känner du att det är så att företag som vill någonting bättre på klimatområdet tar tillräckligt stort utrymme i debatten? Alltså, jag är väl ganska cynisk i den här frågan och jag har inte så stort förtroende för att det är så många företag som vill någonting bättre, och framförallt inte när man kommer till de stora, riktigt stora bolagen, så tror jag kanske inte att de genuint vill det. Jag är väl lite mer inne på det här som Mikael nämnde med dubbla agendor, att jag tänker att
de här företagen som är med i såna här branschorganisationer samtidigt som de försöker ha en grön image. Det är kanske lite en grann en fråga om att både vilja äta kakan och ha den kvar. Att, alltså, klimatdebatten är ju väldigt inriktad på, så som den förs i det offentliga samtalet, så är den väldigt inriktad på att få enskilda personer att ändra sina vanor, att köpa andra typer av produkter som kanske är miljömärkta och så. Och då kan jag tänka mig att vissa företag ser en fördel med att marknadsföra sig själva som gröna, för att de kanske kan ta marknadsandelar av andra. Men samtidigt så ligger det i deras intresse att det inte införs för mycket regleringar på det här området, för att de fortfarande i stort sett ska ha utrymme att göra som de vill. Det är kommentarer och synpunkter. Se här framme. Varsågod. Fantastiskt skickligt bedrev de den. Det är nästan givet att om man har varit socialdemokratisk partiordförande i något sådant här betydelsefullt land, Tyskland, Sverige, så kan man hämta pengar från gasindustrin, och det är ganska lätt att spåra österut dessutom varifrån de pengarna i grunden kommer. Så att de bedriver skickligt och förstår att det är viktigt att utnyttja det där, att det inte finns en karenstid nu i svensk och europeisk politik, att gå från politiken direkt till gasindustrins lobbying. Tycker jag är otroligt synd och cyniskt, och stor besvikelse på ledande socialdemokrater som tar de pengarna ganska snabbt och med ganska få frågor när de går från politiken till gasindustrin. Och hur arbetar de i EU-parlamentet? Hur jobbar fossilgasrobin i EU-parlamentet? Jag skulle precis till att läsa en lång rapport som Corporate Europe Observer tagit fram om hur gaslobbyn lobbar nu idag, men jag glömde den på spårvagnen i Göteborg, för det var alldeles för morgontidigt. Men jag har läsa typ halva. Och de lägger 100 miljoner euro om året. Det är 30 gånger mer än vad miljörörelsen lägger. Bara gaslobbyn lägger 100 miljoner euro om året inom EU. Det är en enorm lobbysatsning som de gör. Och de har dessutom läst in sig i EU-kommissionens arbetsgrupper för att ta fram den framtida politiken för behovet av gasinfrastruktur, som är full med företag, naturligtvis då gasföretag, som gör bedömningar av hur mycket gas kommer vi behöva i framtiden. Är gas miljövänligt? Ja, ganska, säger de. Ja, behovet är jättestort, mycket större än alla andra prognoser. Och här sitter de då i EU-kommissionens expertgrupper och påverkar framtidens gaspolitik. Och det är ett generellt problem att EU-kommissionen, de anlitar expertgrupper som de fyller med folk från företagen som levererar gratis arbetskraft till expertgrupperna, och så finns det bara någon enstaka representant för civilsamhället i dessa expertgrupper. Och det måste vi komma ifrån. För tillsätter man utredningar som domineras av industrin, så kommer produkten av dessa utredningar att bli dominerade av industrin också. Så vi måste se till så att EU-kommissionen faktiskt ser till att det blir balanserade arbetsgrupper där man faktiskt finansierar miljörörelsens, konsumentrörelsens och fackföreningsrörelsens deltagande. Nu tar vi upp några intressanta sidospår här. Den ena, EU-kommissionens expertgrupper. Det kan ju låta supertråkigt att prata om EU-kommissionens expertgrupper. Jag tror inte jag har pratat om dem någon gång i hela mitt liv förut. Men det är ju ett faktum att det finns ett stort antal expertgrupper som är rådgivande för EU-kommissionen att ta fram underlag till deras beslutsförslag när det gäller olika typer av lagstiftningar och regleringar. Och de här expertgrupperna, där är företagsrepresentanterna kraftigt överrepresenterade i förhållande till andra intressen, om jag har förstått saken rätt. Och då sitter alltså och skriver fram de här olika lagförslagen. Så där menar du att gasindustrin också har varit inne med sina experter och petat i både det ena och det andra. Det är ju en intressant fråga. Den andra frågan är som Mattias lyfte om politiker som blir lobbyister. I Finland, där jag delvis bor, där var det till och med så att, om jag minns rätt, så var det så att näringsministern
gick direkt från posten som näringsminister och blev ordförande för deras motsvarighet i svensk näringsliv från ena dagen till nästa. Och då kan man ju fråga sig, tänker jag, vilka intressen företrädde han när han var minister? Är det så att man ska vara orolig över att politiker som är demokratiskt valda av folket egentligen sitter där och företräder någon annans intressen redan när de är politiker? Och den andra frågan är vad de gör efter att de har slutat. De frågorna är ju väldigt, väldigt spännande. Max? Vi har precis tagit fram en rapport i Gröna gruppen om precis det här problemet. The revolving door, svängdörren mellan politik och fossilindustri. Där vi tittat på 13 olika länder. Nils här har skrivit kapitel om Sverige. Och för att sammanfatta de här 144 sidorna väldigt kort så är det ett systematiskt problem att fossilindustrin rekryterar folk från politiken och höga tjänstemän, mycket politiska handläggare i vissa länder, mycket ministrar i andra länder för att skaffa sig politiskt inflytande. Om man tar ett land som Spanien, där det är jättevanligt att toppolitiker går vidare till att bli höga chefer i de största börsbolagen efter att de slutar vara ministrar, då är det ungefär hälften av dessa som jobbar inom fossilindustrin. Det skulle kunna vara ett skäl till att Spanien inte är det mest klimatprogressiva landet. För när man liksom sitter upp som politiker och funderar på, ja, vad ska jag göra härnäst? Vilken arbetsgivare ska jag ha? Finns det då risk för att man behandlar vissa företag som man tänker sig som framtida arbetsgivare lite mer välvilligt? Ja, den risken finns, och det är därför vi behöver rejäla regler för nedkylningstider mellan att man jobbar inom politiken med att reglera ett visst område och att man sen går över till att sitta i de företagen som lobbyist. Och här tycker jag det är spännande om man tar den rapporten och så applicerar man den så gott man kan på sin egen verksamhet. Där ju det var en miljöpartistisk statssekreterare som slutade och direkt gick till Vattenfall på en hög position där. Det tror jag också är tveksamt. Och där det var Greenpeace chef som ju på fredagen jobbade på Greenpeace och på måndagen jobbade på Miljöpartiet. Jag tror också det är bättre att ha även där var viktig och tydlig som arbetsgivare. Men att vi vill inte heller här ha revolving doors, utan vara ett föredöme som man inte misstänker att miljörörelsen går de politiska partiernas ärenden, utan håller den dörren ganska tydligt med någon slags gränstid eller nedkylningstid, som du sa, som jag inte hade hört förut, men det är ett fint begrepp. Men i vilken utsträckning kan man egentligen reglera enskilda människors rätt att ta vissa typer av jobb innan det blir också en alldeles för stor inskränkning i den personliga friheten? Det är på arbetsgivarnivå man måste bestämma sig för om man vill ha revolving doors eller om man vill vara en del av att bekämpa det problemet. Mm. Andrea, hur ser ni i Jordens vänner på det här med att personer som kanske har varit väldigt framträdande, haft väldigt framträdande poster i eran organisation skulle gå in i politiken, eller tvärtom, att tidigare politiker skulle komma och bli ordförande för Jordens vänner eller på höga poster i Jordens vänner? Har ni några regler kring det här, eller något ni har diskuterat? Nej. Som aldrig har uppstått? Vi har inga regler kring det, och nej, jag skulle inte säga att vi har diskuterat det i så stor utsträckning heller, men sen så kan jag också tycka att det är en lite annan sak om man har eller får en hög position inom Jordens vänner jämfört med Greenpeace, för att Jordens vänner är en mindre organisation och Greenpeace har nog mer inflytande än vad vi har, tyvärr, skulle jag kunna säga. Men jag tycker absolut att det är en viktig fråga att diskutera, och det är absolut någonting man måste ta hänsyn till, och man måste alltid ställa sig frågan om det kan finnas sådana intressekonflikter och vara väldigt noga med att skilja på sina olika roller. Och jag kan också se att det skulle kunna bli ett problem om rollerna som man går emellan ligger nära varandra till innehållet. Mm. Alltså jag kan ju förstå frågan, men jag kan också fundera över ändå att det kanske är ett mindre problem med ideella organisationer än när det handlar om att man kan misstänkas företräda vissa ekonomiska intressen istället för sina väljare. Det var ju, om vi tar Greenpeace exempel, så var det ju en period där det var ganska kritiskt kring vattenfallfrågan. Om man då lämnar organisationen. Ja, den låg väldigt nära där. Nils, vi ska snart spåra tillbaka till er. Men vi spårade in på det här en liten stund där först. För det är en väldigt intressant fråga. Alltså, jag skrev ju det svenska eller det skandinaviska kapitlet, och det är generellt sett ett problem. Men bara ge ett annat perspektiv på det för att på något sätt balansera. Ge någon slags balans, så att om vissa politiker går in till företag
Då går det inte automatiskt att misstänkliggöra dem för det. Och vi kan ju ta liksom ett miljöpartistiskt statssekreterare som börjar på Vattenfall. Är det bra eller dåligt för miljön om Vattenfall nu har en strategi att man ska bli mer klimatneutrala? Så är det svårt att tänka mig att den miljöpartisten som skulle gå in i den organisationen inte skulle göra det för att den personen ser liksom att ja, men här är ett företag som nu tar fram en vision som jag kan dela och som jag kan hjälpa och liksom föra fram. Så att jag tycker man ska vara liksom försiktig med att säga att ja, det här är ett problem 100%. Det finns liksom nyansskillnader av det. Bara för att lägga det på bordet. Det finns ju en annan lika skillnad, eller en liten fråga i det här också. Det är ju att politiker som inte tar ett jobb när de slutar får ju ofta väldigt mycket kritik för att de då lever på skattebetalarnas pengar i form av inkomstgarantier. Men tar de ett jobb får de också kritik för att de då kan misstänkas sitta på dubbla stolar eller ta med sig för mycket kunskap in i nästa organisation. En annan fråga är ju att det är ju ett faktum som du också tog upp, Nils, att företagen har förbannat dålig kunskap om politik. Och politiker har i vissa fall ganska dålig kunskap om näringslivet. Så i det perspektivet skulle man kanske tycka att det var positivt om folk kunde röra sig lite över sektorsgränserna också och ta med sig kunskap från det ena till det andra. Och även att människor som har jobbat inom ideella organisationer i större utsträckning skulle bli politiska företrädare och kunna företräda sina åsikter i riksdagen med folkets stöd. Så det är en helt enkel fråga skulle jag ändå säga. Vad säger du, Max? Jag ska säga att i EU-parlamentet så av de som slutade som EU-parlamentariker 2014 så har 30% gått vidare till att jobba för företag som lobbar på EU. Så jag tror inte att den bristande rörligheten är det stora problemet där, snarare tvärtom. Och jag kollar liksom på bland de 13 länder som vi tittar på i studien så har de flesta regler för nedkylningsperioder och karenstider. Det varierar lite grann från några månader i vissa fall i vissa länder upp till 3 år i Frankrike där man också kan bli dömd till fängelsestraff om man gynnar sig själv ekonomiskt genom att använda den här sortens information som man kan ha tillgång till. Det finns också, det är 4 länder, det är Sverige. För i Sverige litar vi på varandra. Och det är Danmark och danskarna är ju som svenskar. Och sen så är det Österrike och Ungern. Det är liksom de 4 länder i vår studie som inte har några regler. Och i Sverige så ska vi nu införa regler. En 1-årig karensperiod som bara ska gälla ministrar och statssekreterare och inte riksdagsledamöter eller EU-parlamentariker. Jag tycker det är ett steg i rätt riktning. Och jag tror också att oavsett vad det är man jobbar med så tror jag att det är bra för medborgarnas tilltro till systemet att politiker inte går från att reglera en verksamhet och stifta lag för den en dag till att sen jobba för samma företag som man nyss har reglerat. Men det funkar ju inte i fallet Spanien då. De har nedkylningsregler men ändå så är klimatpolitiken efter. Spanien har verkligen ett dåligt system för efterlevnad. Och sen finns det kryphål och så finns det möjligheter att söka undantag. Och Spanien har ett rätt allvarligt korruptionsproblem. Så det räcker inte med regler. Man måste också tillämpa dem på ett bra sätt. Så tack för den påminnelsen. Nu återgår vi till publiken, kommentarer och frågor. Vi tar dig som har snabbare upp handen delar. Jo, du nämnde ett exempel på en framgångsrik lobbyist. Om man tittar på den unga delen av miljörörelsen som kanske inte har de här ekonomiska resurserna som du har till exempel. Vad tycker ni är bedriva en effektiv lobbyverksamhet men som inte har så starka ekonomiska resurser? Det är ju en jätteintressant fråga. Vi var lite inne på den förut, men gärna fler synpunkter på det, Mattias. Jag tänker att många av oss är nog i precis det där läget, vare sig man är ung eller gammal, att man har en idé och så har man inte så mycket ekonomiska resurser. Men nu har vi ändå kommit så pass långt i klimatomställningen att på de allra flesta områden, det mesta vi kan stå för, så finns det ändå någon som har någorlunda med pengar i fickorna. Det finns en vindkraftindustri, det finns en elbilsindustri, det finns på väldigt många områden finns det någon man kan liera sig med och som skulle ha oerhört stor glädje av att hitta en ideell kraft att jobba med, och framförallt om det dessutom är lite ungdomlig. Det svåraste är på att minska konsumtion, men även där behöver vi se att det finns
bilpooler och hyr kläder istället för att köpa kläder. Så det är bara fläckvis där man inte kan hitta någon som man kan säga vi är kloka och smarta, du verkar ha lite pengar över att stötta oss i det här. Jag tänker att det här organisera typ en stor konferens där man drar ihop människor som alla är intresserade av klimatfrågan för att ta fram ett manifest som man kan använda för att trycka på politikerna kanske också. Max. Ett utmärkt förslag. Vad man framförallt behöver för att vara en effektiv lobbyist som ideell kraft är att man behöver ha koll på situationen, veta vilken politisk process som pågår är det som man ska påverka, vilken information är det man behöver ge. Alltså, till vilken person i rätt ögonblick. Den här frågan om timing är väldigt viktig. Så där tror jag att det är en bra sak i att söka samarbetspartners som har den här specialiserade informationen på de, som de människor som man vill påverka känner till. Och där är det lite olika om man vill påverka EU-parlamentet eller om man vill påverka Sveriges riksdag. Men sök samarbetspartners och tänk igenom hur ska man kunna påverka. Ett annat sätt att jobba på är att man helt enkelt bildar en miljöorganisation. Mm. Och sen så försöker man driva på politiken från det hållet genom att gå samman många som har samma synpunkter. En ineffektiv lobbyorganisation, Jordens vänner, Andrea. Det beror väl på vad man menar med lobbyism. Vi jobbar inte så mycket direkt emot politiker. Vi har gjort det tidigare och det finns ingenting som säger att vi inte kan göra det. Men vi fokuserar framförallt på opinionsbildning. Mm. Det är också ett sätt att påverka politiker. Ja, absolut. Precis. Och ett mer transparent sätt egentligen. Mm. Mm. Tycker du att det är funktionellt fortfarande idag när man ser mycket av mera så här tillfälliga nätverksbildande? Mm. Ni är ju ändå en ganska gammal organisation med ganska traditionella organisationsstrukturer. Så tror du på det alltså, för framtiden också, att det är ett bra sätt att organisera arbetet för att driva på? Ja, men det tror jag. Och sen så tycker jag absolut inte att det är ett problem att det finns lösare nätverk också, utan man kan fungera som komplement till varandra. Men jag tror också att vi inom de kanske mer etablerade och äldre miljöorganisationerna behöver lära oss att ta till oss av nya metoder att organisera sig. Men jag ser också väldigt många fördelar med att vara organiserad inom en mer formell organisation, för att det finns en annan beständighet och man lär sig också väldigt mycket av att arbeta på det sättet. Så att det finns väldigt många fördelar, och vi är ju inte så stora i Sverige, Jordens vänner, men vi har ju fördelen att vi är del av ett stort internationellt nätverk. Nils, har du någon fakta om hur effektiva sådana här organisationer är när det gäller lobby? Jag kan ju ibland tänka så här att när miljörörelsen kommer och lobbar, då är de är så kloka och har så moraliskt mera tilltalande åsikter och företräder liksom framtida generationer och sådär. Att det då skulle inte kräva att man var så många, för att väga upp det så behöver man kanske 1000 företagslobbyister som bara pratar och att de då är mycket mer effektiva. Finns det något belägg för den åsikten? Alltså svaret på den frågan då, den blir ganska abstrakt, men det är då en viktig, forskningen är alltid så här, ena forskningen säger så och den andra forskningen säger så, men någonting som är väldigt tydlig i alla fall, någonting som man kan peka på, det är att om en fråga får lite uppmärksamhet i media och bland oss, då har företagen en otroligt mycket större chans att vinna, i och med att politiker de generellt sett så tenderar de att titta på just frågorna, behandla de frågorna som är viktiga för människor, och det är att de gärna skjuter ifrån sig de frågorna som inte upplevs som viktiga. De frågorna, de går ner i en tråd och hamnar oftast i att någon byråkrat eller behöver liksom information om frågan, då är ett företag där, för de har mycket fler människor som kan täcka alla frågor, eller så hamnar det i någon liksom företags, en expertgrupp till exempel. Så fort en fråga blir väldigt viktig, då förlorar företagen väldigt mycket oftare. Tittar man generellt på det, på EU, alltså de rapporterna jag har sett, de visar att företagen har mindre makt än de andra organisationerna. Och det kan ju tyckas konstigt. Vi har ju varje dag om att liksom företagen får igenom sina viljor. Men det har mycket också, tror jag, med hur de studierna är konstruerade. De tittar just på de här stora frågorna. Och där ser man inte att företagen ska ha speciellt mycket makt faktiskt. Sen generellt sett, jag vill bara göra den här distinktionen mellan
kvantitativ och kvalitativ. För att man har många lobbyister så behöver inte det naturligtvis betyda att man har jättemycket makt. Faktum är att om man tittar på liksom vad pengar ger generellt sett så är det ganska lite, utan man måste ha bra argument och visa att den här frågan kan bli viktig för medborgarna. Då är det liksom det är det mest effektiva av allt. Jag tycker att jag hör att du säger att jag hade en poäng i det som jag påstod. Att man är kanske en effektivare lobbyist om man driver lobbying för framtida generationer och miljön än med motsvarande pengar. Ja, men fast frågan måste vara på agendan. Det spelar ingen roll hur rätt du har moraliskt om ingen bryr sig liksom så mycket om den frågan. Och då är det alltså också väldigt effektivt att bedriva opinionsbildning. Ja, det är liksom AO för dem, för nästan alla organisationer, men framförallt för dem som inte är liksom företrädare i näringslivet. Ja, det lät på dig som att företagen var liksom en odelbar koloss där alla tycker lika och de antingen vinner eller förlorar. Jag tror att här kan, liksom det är dags för oss att lära oss den andra sidan. Man vinner genom att härska, man härskar genom att söndra. Numera så har vi på 9 områden där Svante Axelsson genom Fossilfritt Sverige fått fram färdplaner för de som vill göra grejer, så får de andra ligga kvar bakom. Alltså när vi på min gröna bilistertid utmanade all bilindustri och alla bränslebolag, då förlorade vi. Men när vi kunde få ut de bästa, ta ett Primo och ett ST1 mot de andra, eller ta ett Tesla mot de andra, när man börjar hitta de bästa så kan vi härska genom söndag och så vinner vi. Men när det är vi mot alla företagen, då är det tufft. Ja, generellt sett så är dock näringslivssfären väldigt homogen i så de tycker, men det håller på att förändras, de håller på att splittras, så du har absolut en poäng. Jag tror att Fossilfritt Sverige har över 300 medlemmar och sånt där, så att jag vet inte någon enskild aktör, men jag ser ett antal olika flygbolag som jag inte är jätteimponerad av, som till och med skrev gemensamma debattartiklar med Svante Axelsson. Så att jag noterar att det ganska snart är dags för den årliga nomineringen av årets Greenwash-pris. Så jag hade nog önskat, jag tycker Fossilfritt Sverige är bra ska jag säga, men jag hade nog önskat att de haft en tydligare och lite högre inträdeskrav. Men och deras logik är nog att det ska vara väldigt brett i skatten i början och sen ska det här smala av. Man ska göra det lätt att vara med från början. Jag hade tyckt det skulle vara lite mindre lätt kanske. Men det är ett krav på ändå väl att man ska göra ett eget klimatåtagande, men man säger inte exakt hur. Det kan räcka att säga att vi på framtida konferenser inte ska ha buteljerat vatten. Det krävs inte mer än så. Något åtagande är ändå som krävs. Ja, en max. För att återknyta till en tidigare fråga om FNs klimatkonferenser. För att ett företag ska bli akkrediterat som observatör där, eller för en organisation ska bli akkrediterat som observatör, så behöver man inte göra något åtagande alls. Vi har amerikanska handelskammaren som kampanjar och säger att nej, men klimatförändringarna, vi kan inte säga att det är människan som åstadkommit dem. Vi har National Mining Organization, det vill säga amerikanska kolgruvelobbying, är observatörer. Så bara för att något företag befinner sig i ett sammanhang så betyder inte det att det är bra. Och jag tycker vi betyder kanske inte heller att hela sammanhanget är fullständigt med. Jag skulle säga att FNs klimatkonferenser är väldigt, väldigt viktiga. Men jag tycker man borde kasta ut National Mining Association som ett grundgren. Alltså, om man är emot att göra något åt klimatförändringarna, då borde man inte få vara lobbyist på konferenserna. Vi tar en fler fråga. Är ju den absolut viktigaste frågan som har debatterats ända sedan 1990 i Rio.
Ja, alltså, det här är, det finns ju inga järnlagar, det kan säkert stämma i vissa frågor. Det, min fråga går nästan tillbaka och det blir, hur skulle det varit om de inte hade lobbat? Jag har svårt att uttala mig just i den frågan, men jag tänker också, är det företagen som sätter käppar i hjulet eller är det länderna som gör det? Nej, finns länder har satsat enorma pengar. De visste redan 1988, det har lett nu allting som de visste 1988. Okej. Här tänker jag att det ligger mycket i vad Max säger, att de sitter där som observatörer i vissa fall och en del av dem vill inte klimatet väl även dessa dagar och en del av dem har skärpts över tid, men det finns ändå en skillnad att vara där som observatör och att vara där som land. I FN-sammanhang har varje land veto. Det betyder att det land som vill minst bestämmer mest. En del av energi- och klimatfrågorna är fortfarande så på EU-nivå också. Det betyder att Polen har verkligen ett stort ansvar i att det har gått så trögt. Och på FN-nivå Saudiarabien till exempel. Så jag är inne på samma linje som du där. Att länder är svåra att blockera från förhandlingarna. Och då måste vi göra det attraktivt. För även de länder som är oerhört fast i en kol- och oljeindustri att ta sig ur detta. Då hjälper det föga. Liksom, vi hade inte gjort stor skillnad om den här National Mining eller vad det nu heter inte hade varit i bordet. Utan den stora skillnaden hade varit om vi hade lyckats övertyga de trögaste att se värdet i omställningen. Jag tänker så här att oavsett hur mycket man reglerar lobbyismen så är det ju ändå ett faktum att de som har gjort väldigt mycket pengar på att det förhåller sig på det sätt som det gör idag med politiken, de har väldigt mycket mera resurser än de företag som kanske skulle kunna komma att växa fram om vi fick en skarpare klimatpolitik. De har väldigt lite resurser att lägga på lobbying för de existerar ju inte ens ännu, annat än kanske väldigt liten utsträckning. Så det är väldigt svårt att komma ifrån att alltid, tror jag, befintlig industri är starkare lobbyister än det som skulle kunna komma att ersätta dem om man fick en skarpare miljöpolitik. Men då har man ju också ett ansvar, tänker jag, Max, som politiker att se till att lyssna även på de som representerar framtiden, även om de pratar väldigt tyst. Finns det något man kan göra på det området för att inpränta i politikerna att det här ansvaret är väldigt viktigt? Man kan ju kräva av politikerna att de faktiskt ska lyssna på framtiden. Att lyssna på allmänintresset, att inte bara lyssna på företagslobbyister. Man kan kräva transparens om vem politikerna träffar så att man kan se att de inte bara träffar den ena sidan utan att man faktiskt lyssnar på båda sidor. Det kan finnas etiska regler för politiker. De kommer ju alltid vara frivilliga, för om någon politiker bara vill träffa exempelvis de största bankerna för att diskutera bankreglering och vill strunta i att diskutera med konsumentföreningar och andra, ja, då får de ju göra det. Men vi bör ändå kräva av politiker att man ska träffa båda sidor. Mm. Vill du kommentera någonting av det som Mattias pratade om innan, Max? Först? Ja, det här är ett exempel då inte från klimatförhandlingarna i Marrakesh utan från förhandlingarna om fördraget för de blindas rättigheter att läsa böcker som också hölls i Marrakesh. Jag var ansvarig i EU-parlamentet för att den lagstiftningen skulle genomföras. Och då fick jag höra historien om hur det kan gå till när lobbyister närvarar på en internationell förhandling. De tryckte på USA för att USA skulle fortsätta att obstruera ett fördrag som syftade till att ta bort gränshindren för böcker för synskadade att färdas fritt mellan olika länder.
Och de var sura på att USA hade varit alldeles för konstruktiva i de här förhandlingarna. Så de började sitta i baren. Ja, det var en Marrakesh, det kan inte ha varit en bar, men det måste ha varit ett café. För det är alkoholförbud där. De satt i kaféet och så skällde de på USAs förhandlare och behandlade dem som en springpojkar. Jag vet detta eftersom jag pratade med en blindas lobbyist som satt vid bordet intill och tjuvlyssnade. Och USAs förhandlare, de blev förbannade på de här. Okej, men alltså, vi är inte springpojkar. Vi behöver faktiskt inte göra precis vad industrin säger. Så de ringde till Washington och så fick de ett mandat för att faktiskt vara ännu mindre obstruerande än vad de redan hade varit. Så till slut fick vi ett avtal som kommer att göra det möjligt för världens synskadade att få mycket bättre tillgång till böcker. Men det är det här exemplet. De sitter där i korridorerna, de går runt och pratar och försöker trycka på vänligt sinnade länder att vara så obstruerande som möjligt. Jag vet inte om den polska kolbolagen kommer att ha egna observatörer i Katowice nu i höst. Men jag hoppas att de inte kommer att kunna trycka på allt för mycket på Polen på att vara ännu mer obstruerande än vad de redan är. För det är illa nog som det är. Så vi behöver försöka hålla kolbolagen och oljebolagen och gasbolagen så långt borta från förhandlingarna som möjligt. Det kommer inte göra det perfekt, men det kan göra det enklare. Två tankar. Den ena var att förra gången det var klimatkonferens i Polen så var det en annan konferens precis samtidigt för kolindustrin. Och jag tror att vi var väldigt få som stack en stund till den andra konferensen. Jag såg inga från kolindustrin på vår konferens och jag var en av få som stack bort till kolindustrin. Och jag lovat, hade de vetat att jag var där som utsänd eller som liksom klimatengagerad, så hade de nog också, ja, så hade de nog velat slänga ut mig. Men jag tror på mötet där att det är väldigt värdefullt att någon lyssnar hur de andra argumenterar. Jag tänker också att din världsbild kanske håller på att förändras. Alltså vår trumf nu mot Trump är att det är ju fler jobb och mer pengar i det förnybara sol och vind än vad det är i den här kolindustrin han försöker hålla under armarna. Det är också så att Tesla, de tillverkar ju bara på ett år lika många bilar som GM gör på en dag, men Tesla är lika högt värderat. Så den här gamla bilden av att det förnybara och det smarta har inga lobbyister, har inga intressen, politikerna bryr sig inte om dem, den är på väg att vara över. Det är en himla härlig känsla att vi är fler nu på den förnybara sidan än vad de är kvar i det gamla fossila. Ja, det tog 26 år, men det är game changer faktiskt. Jag vet att det är några till som har visat. Men jag skulle vilja att vi ägnade några minuter här på slutet då, lite konkreta idéer om det går, hur man kan reglera de här lobbyisterna och det här lobbyarbetet som sker. Jag vet i alla fall att Max har drivit på i EU-parlamentet med flera konkreta förslag på vad man skulle kunna göra. Du har varit passat mitt i kanterna av dem, men du kanske skulle kunna rada upp dem lite tydligt för oss, hur du ser på hur det här skulle kunna regleras. Till att börja med så behöver vi göra registret över lobbyister obligatoriskt. Man ska inte kunna smita undan från att vara med i registret. Och få det att funka bättre så att inte företag påstår att de har 50 000 lobbyister, vilket är sammanlagt allt som de har som personalstyrka. Sen behöver vi ha ett register där det blir offentligt när det försiggår möten mellan lobbyister och parlamentariker och med tjänstemän på EU-kommissionen. För idag är det bara de allra högsta tjänstemännens möten som är offentliga. Men det finns en enorm massa möten med de tjänstemän som faktiskt utformar förslagen på riktigt. Och de är än så länge hemliga. Och regler för nedkylningsperioder. Gärna 3 år, det var gröna gruppen driver i parlamentet. Men framförallt man behöver ha riktiga regler så att man inte kan gå från att jobba med att reglera ett företag ena dagen till att jobba för med det dagen därpå. När det gäller kommissionen, de här expertgrupperna, har ni lagt några förslag där då? Också om de här sammansättningen av de här rådgivande expertgrupperna? Vi jobbar på det, men jag vill nöja mig med 3 förslag. Vi nöjer med 3 förslag. Mm. Är det någon av er andra som har synpunkter på det här med hur man kan reglera lobby, Mattias? Jag köper dina, Max, och så har jag 3 egna till där till. För det första, lobbyister behöver offentliggöra inte bara att de finns utan vem de jobbar för. Det ska framgå på en hemsida eller vid mötet eller vid telefonsamtalet. Vilken är uppdragsgivaren?
För det andra, avmystifiera lobbytricken. Jag tror att den här Westanders PR-bok är alltid i det lilla en del av det. Man behöver veta hur jobbar ni. Jag tror din forskning är viktig där också. Och för det tredje, nästan alla större arbetsgivare i alla fall ingår någon slags arbetsgivarsammanslutning. Var en god arbetsgivare, och även när lagarna inte finns på plats. Ja, men se då till att själv respektera en nedkylningsperiod. Inför den i de egna klausulerna hur man jobbar som arbetsgivare. Mm. Andrea, har du några tankar kring hur man skulle kunna komma åt det faktum att lobbyismen ser ut som den gör? Nej, men jag kan väl ansluta mig till mycket av det som har sagts här tidigare, men jag skulle också vilja tillägga att en väldigt viktig sak i det här sammanhanget är att stoppa de här handelsavtalen som jag nämnde tidigare till ett IP och CETA. Och det är ju kanske inte exakt en fråga om lobbyism, men vi ser ju de här handelsavtalen som någon sorts institutionalisering av företagsinflytande över politiken, och det är därför vi ser dem som så stora hot. Till exempel, jag ska inte gå in i detalj på vad de här handelsavtalen går ut på, men till exempel så finns det ju klausuler för investeringsskydd som ger företag möjlighet att stämma stater för demokratiskt fattade beslut. Det finns också forum för regulatoriskt samarbete som innebär att företag får möjlighet att tycka till om lagförslag innan de ens har kommit upp på bordet, vilket vi tycker är enorma problem. Och det, ja, det anknyter ju lite till den här frågan om expertgrupper, att det här blir också någon sorts expertgrupper som företagen får väldigt stor insyn och stort inflytande i. Mm. Intressant. I längden så handlar ju det här om att garantera medborgarnas inflytande över de beslut som fattas i demokratiska församlingar, och att det är väljarnas röster som ska representeras. Nils, har du några synpunkter på det här med regleringar? Alltså, jag har väl två ingångar i hela kanske. Det som forskare så vill jag ha data, så att mer transparens desto gladare blir jag. Sen den andra grejen är att, vad är liksom den största skadan kring lobbying, övergången mellan politik och näringsliv och sådär? För mig är det nödvändigtvis inte effekten av just det, utan sidoeffekten som är att institutionerna, förtroende från institutionerna tar skada. Det var någonting Max nämnde. När man tittar på vad som garanterar ett lands att medborgare är glada, de är lyckliga och sådär, så är det sällan liksom demokrati eller ekonomi och sådär som ger starkast utslag, utan det är just att det finns ett förtroende för institutionerna. Man ser sig själva som liksom, att man inte blir diskriminerad, att det finns en beslutsprocess som är rättvis och sådär. För mig är hela liksom att Trump kom till makten, det är en förtroendekris för de amerikanska institutionerna. Så det för mig är det viktigaste. Öka transparensen för att kunna inte göra det så himla misstänkliggjort. För det tror jag är väldigt skadligt. Mm. Någon sista kommentar om Sverige? Nu har vi pratat en hel del om EU-nivån och vi har pratat om FNs klimattoppmöten. Finns det någonting man skulle kunna kräva av Sverige när det gäller våra egna regleringar kring lobbyism? Är det någon som har någon synpunkt specifikt på vad som är de stora bristerna i det svenska systemet? Ja, vi vet ju inte ens hur många lobbyister det finns. Vi vet ju ingenting, så allt vore ju bättre från den positionen vi är, känner jag nästan. Allt vore bättre, ja, än det är svårt att bli sämre. Okej, nu är klockan 14:15 och har ni ytterligare frågor till panelen så är det kanske möjligt att några av dem finns kvar här. Jag vet att Jordens vänner kommer att finnas kvar här, för att de ska nämligen om ungefär 5 minuter avslöja vilka som är nominerade till Greenwash-priset. Så att om ni stannar kvar här så kommer ni också få reda på det först av alla. Vi tackar så mycket panelen och vi tackar er för att ni har deltagit i den här diskussionen med oss. Men ja, vi är ju lite mer att göra eftersom vi är här idag, och sen ser det ju demonstrationer. Det är faktiskt ändå det vi har på talen. Vi börjar i Humlegården och sen kommer vi gå på det. Vill man ha broschyrer om lobbyism så ligger det på vägen ut. Det blir kul. Give them help. Precis.